Veckans filmpremiär, varsågod Ronny Svensson. Tack. The Commuter, pendlaren, Liam Neeson. Ni vet, han har varit och jagat sin stackars kidnappade dotter. Han, alltså, sen har han varit på tåg, eller nej, det är det han är nu. Han har varit på flyg på den här nonstop och hittat terrorister. Och nu är han på ett pendeltåg. Och han har en halvtaskig tillvaro där han precis har blivit uppsagd. Och sonen ska in på college. Så vad ska han göra? Han börjar fundera på det. När Vera Farmiga, underbar skådespelerska, hon sätter sig mitt emot honom och säger: jag har ett förslag. Och hon säger då att det finns en person här som har en väska som vi behöver få tag i den personen. Och kan du hjälpa till med detta? Och vad skulle du säga om du får ända upp till 100 000 dollar? Och så börjar det snurra. Till en början intressant film. Alltså första två delarna, man säger så, akterna är väldigt bra hög puls. Och just det här kammarspelsnivån också, att det är på tåget, va? Det är väldigt spännande faktiskt. Men vi kan väl titta lite. Vi har inte fått några rejäla bra filmklipp. Vi har klippt rent och snyggt en liten trailer så vi kan förstå vad det handlar om i alla fall. I beg your pardon. Thank you. It's time on a commuter train. What about you? Every day, last 10 years. What if I asked you to do one little thing? Would you do it? I'd want to know what kind of thing. Someone on this train does not belong. You don't know what they look like. Why would I do it? There would be a reward. You're kidding me. Leave the train before finding them. Don't tell anyone about this offer. Ja, man blir lite sugen på att se hur det slutar. Ja, men jo. Och jag ska inte ta så för mycket, men den tappar ju liksom. Men alltså, det är ju bra fram till dess, just det här. Att jag kan bara gissa, det är ju det som är lite whodunit så här. Vem är det han är ute efter? Alla är ju skyldiga, alla har blickar och sådär. Är det mer action i en pendeltågsrulle än i mordet på Orientexpressen? Ja, det här börjar, alltså första dryga timmen är ju den som håller pulsen uppe, ganska bra spänningen. Sen kommer de där vanliga lite Hollywood-klyschor och sånt där, va? Naturligtvis med urspårade tåg och sånt. Men jag ger den en svag trea, det är helt okej, alltså. Men... lite besvikelsen. Alltså, det är ju inte som Taken som jag tyckte var en väldigt bra film i alla fall. Tack för det. Vi går vidare. Ja, nu är någonting intressant. Den stora vinnaren i Golden Globe. Just det. Och det var ju Three Billboards Outside Ebbing i Missouri. Och det här är ju då kvinnan som hyr de här tre tavlorna. Sen stora billboards där hon talar om att för 8 månader sedan mördades och våldtogs liksom min dotter. Varför händer inget? Captain eller Chief Willoughby liksom, Woody Harrelson. Och detta sätter igång så mycket saker i den här lilla staden, va? Att hon gör på detta sättet, folk som vänder sig mot henne, folk som stödjer henne. Och det här är ju så intressant att det är lite som en lynch utan andra jämförelser, men liksom det morddramat i Twin Peaks är ju inte huvudsaken, det är ju folket, hur de interagerar och är, va. Så att, och Frances McDormand är ju strålande, alltså det är verkligen en karaktärsdriven historia. Mycket, mycket bra film. Vi kollar lite. Hey there, Mildred. You didn't happen to pay a visit to the dentist today, did you? No. Huh? I said no. Oh, so it wasn't you who drilled a little hole in one of Big Fat Jeffrey's big fat thumbnails, no? Of course not. Huh? I said, of course not. You drilled a hole in the dentist? Denise, no, I didn't. I thought it was kind of funny myself, but he wants to press charges, so we're going to have to bring you in, I'm afraid. Where's Denise Watson? Denise Watson's in the clank. On what charge? Possession. Of what? 2 marijuana cigarettes. Big ones. When's the bail hearing? I asked the judge not to give her bail on account of her previous marijuana violations, and the judge said sure. You fucking prick. Not calling officer.
Ja, ni ser här två av pristagarna till Golden Globe. Och de ligger bra till för Oscar också, kan tala om. Just hans karaktär, Sam Rockwell, är ju speciell. Som bor hemma hos mamma, är väldigt mammabunden. Och har det här underliggande rasistiska tendenserna. Vad ska vi säga? Det känns som det typiska karaktäristiska för en häktesvakt. Ja, eller han är ju så här local assistent. Sådär, lite småpantad så. Men det finns ju en utveckling i hans karaktär som är spännande. I filmen. Jag vet inte så för mycket, men de hatar varandra här. Den är men det är en väldigt, väldigt bra film. Martin McDonagh gjorde ju In Bruges med Colin Farrell och Brendan Gleeson för några år sedan. De två yrkesmördare som måste gömma sig i Brygge under en period, ligga lågt. Det är samma regissör. Här finns en svart humor och så fastnar skrattet i halsen när det blir obehagligt. Och man känner den här, hennes... Alltså familj, alltså det är väldigt bra. Det är fyra mycket, mycket starka solar. Three Billboards Outside Ebbing, Missouri. Yes. Och om inte detta var nog så är det en film som är... Skandalen är att nästa film, Wind River, inte blev nominerad för Golden Globe. Det är helt sanslöst. Det här är Taylor Sheridan, fick priset i Cannes för bästa regissör. Han har skrivit Hell or High Water och Sicario innan. Och nu regidebuterar han med sin... tredje film i trilogin, då så gör han den själv. Om viltvårdaren Corby, spelad av Jeremy Renner, helt fantastisk. Och hon, den grymma lilla systern till de här systrarna Olsen som var sån här... Kommer ihåg dem? Ja, alltså det är lilla systern, Lisa, hon är svinbra rent ut sagt. Och här är det då, en ung indiankvinna ligger i snön, död. Har liksom hostat lungorna ur sig i princip. Va? Och den här FBI-kvinnan då, kommer från Vegas, Lisbeth Olsens karaktär. Hon får hjälp av viltvården som liksom är ute egentligen för att skjuta pumor, där, bergspumor och sånt där i Wyoming, snötäckta. Det här är också det här precis med förra filmen, lite Brenda Coen-stuket, lite grann sådär. Man känner vemodet. Och här är också en film om saknad. Ska vi titta? Absolut, sorry. Jag blir så till mig här. She ran until she dropped here. See the pool of blood where her face hit the snow. Now it gets 20 below here at night. So if you fill your lungs up with that cold air when you're running, you can freeze them up. Your lungs fill up with blood. You start coughing it up. So wherever she came from, she ran all the way here. Her lungs burst here. She curled up in that tree line and drowned her own blood. Well, how far do you think someone could run barefoot out here? Oh, I don't know. How do you gauge someone's will to live? Especially in these conditions. But I knew that girl. She's a fighter. Oh. Ja, det här är strålande bra. Det finns djupt allvar i det här. Och det är också en underliggande spänning i vem gjorde det och så här. Och här finns också en otroligt dramaturgiskt, något så häftigt. Jag har inte sett något så häftigt sedan Pulp Fiction. Jag vill inte säga mer än så, men att man gör en dramaturgisk, att man bara, wow, vad händer nu? Det finns med också i det här lugna, fina berättandet. Det är 4,5 sol på det här. Det här är 5 minus. Men den är fantastisk, Wind River. Missa inte denna. Så då det är sammanfattar vi veckans premiärer. Ja. Enkel action med The Commuter, absolut. Men gå och se dessa två mästerliga filmer, Three Billboards och Wind River. Helt grymma filmer alltså. Vad roligt. Det var jätteroligt, eller hur? Ja. Tack snälla Ronny nästa för idag. Och jag är ledsen över att ni åkte ut på spåret du och Anneli, men jag tycker vi säger så här, väl kämpat, det var ju väldigt nära för oss. Ja, vi hade mer poäng det här året än förra året. Ja, sorry. Alltid lika härligt att ha det här.